Yeah, I'll kill you, bro. Don't even worry about it. Okej. För mig står det bara Exodus Black. Jag blev påkörd. Det var ingen flamethrower. Trashman. Oops. Alltså, vi går omkring och dödar trashman. Yeah, I'm gonna kill the mayor. Den videon var så jävla rolig. Så jävla bartender och pizzabagare springer på mig. I'll kill the mayor, bro. Kör du nu eller vadå? Ja. Kan man göra det här? Ja, sure. Vad fan gör man? Nej, jag blir arresterad! You didn't even do it! Why are you arresting him? Like I mean, it's not big. Here's the gun. Nice, bro. How much? Only 5k. Only 5k? Nice, bro. Yeah, I'm making... Yeah, wait. I don't feel comfortable you being here. I have to shoot someone, bro. You like fart sex? I like fart sex. Yeah, it's pretty I cool. like juice. Yeah, it's pretty cool, bro. Det är väl C, Felix. C. Fart sex. Oh, yeah. Okay, never mind. Fart sex in the penis. Jag fick en kula och den satte en random tjuv. Varför är han bil? Can you help me, bro? I'm kidnapped. Jag bara springer in och du bara sitter där i en bur. Yeah, I kidnapped. Hey, thanks, bro. Yeah, we're good. Oh, shit. Oh, Hello? open the door, right? Hello? What the fuck, bro? Kidnap him. Put him in your little cage right back here. Don't look. What pistols do you have, bro? Eagles, Glock, Luger, 1911, and... Yeah, nice, bro. Bye-bye. Yeah, bro. I'll poison you with my bakery. Don't touch me. Don't. Fuck! Förlorar man 1000 varje gång man dör, eller hur är det? Det var döda polisen dig för. You didn't even hurt. Aha, okej. Jag kan inte hoppa in. Hello! Sorry, my cables.
you're crazy. Ja. Vem har ringat in en pil med? Get over here so I can give you the new repo list. Alright, dog. I'll be around. Jag skulle faktiskt liksom... För att Destiny 3 kommer liksom... Ifall det kommer ut en Destiny 3, då hoppas jag att det inte är peer-to-peer, för det är fan the death of me. Så. Att vara bra på Destiny PvP spelar ingen roll, för det kan finnas en snubbe som... Alltså deras Hanzo är fan duktiga alltså. Okej. Det är bra alltså. Jag vet hur man pangar pang. Men bra. Snyggt. Det är lugnt. I got it, bro. I got it. I do got it. Ryan är bakom. Ryan jagade mig. Ryan ger Och så Vänta nu. Man testar. Gamea. Nice! Galen combo. Skins. Can we get a healer please? This is skirmish. Shut up, man. Hey guys. Are you baby? No, my son is here with me. Nice. I'm baby.